2040 för mycket är 1% av 7500 kronor. Beskriv hur du tänkte. Okej, så om vi har 1%, ska vi adda 1% av 7500 kronor. Och då har vi hela är 7500 kronor. Och det andelen är 1% eller 0,01 eller 1/100. Det kan ni göra också. Det spelar ingen roll. Jag tror det är den som de vill. Och delen nu skulle vi multiplicera hela med andelen. Det här är andelen. Antingen ni gör så här. 7500 multiplicerar med 0,01. Eller 7500 multiplicerar med 1/100. Det gör exakt samma. Det ger exakt samma svar. Så det här är 75 med två nollor. Men vi har två decimaler, så blir det bara 75 kronor. Och här också, vi flyttar kommatecken två gånger, så får vi också 75 kronor. I andra metod så gör man bara att 1% av det hela är 7500 dividerat med 100. Nej, inte 100%. Bara 100. Så får vi. Den försvinner. Eller det försvinner, det blir 1 om man säger så. Man dividerar båda med 100, så får vi bara 75 kronor. Det får ni bestämma hur ni tänker, hur ni gör. Ska vi titta på B? Hur mycket 10% av 7500 eller 7500? Beskriv hur du tänkte. Så ska vi tänka så blir det så här. Hela igen är 7500 kronor. Andelen är 10%. Det kan bli 10/100 eller 1/10 eller 0,1. Det får ni använda vad ni vill. Så delen enligt i den här triangeln är hela multiplicerar med andelen. Det här är andelen. Så hela är 7500 multiplicerar med, ni får göra så här, 10 av 100, det får ni göra. Eller 7500 multiplicerar med 1/10, det går bra. 7500 multiplicerar med 0,1. Alla dessa ger samma svar. Om vi dividerar det med den här, multiplicerar det med 10, så har vi 75 med 3 nollor nu. Vi där med 100, så den blir 1, alltså den. Så har vi 750 kronor. Här, det är bara 10, så de blir 1, så har vi 750 kronor. Och här har vi 75, 00. Vi har två nollor där, men vi har en decimal. Det var 750 kronor också. Andra metod kan man göra så här. Har vi 100% motsvarar 7500 kronor. Och 10%. Ni behöver inte ha 1%, där har vi 10. Så ni kan dividera det med 10. Kan vi dividera med 10. Det går bra direkt. Alltså den. Så har ni 750 kronor. Förstår ni inte fortfarande att man behöver inte ha 1%, så gör ni det också. Det spelar ingen roll. 100% motsvarar 7500
kronor, 1%. Motsvarar, om vi dividerar båda med 100, så dividerar vi den här med 100, så har vi 75 kronor. Så 10% motsvarar 75 kronor, multiplicerar med, vad blir det? 10, så har vi 750 kronor. Det finns massor, massor, eller olika sätt, inte massor, förlåt. Det finns olika sätt att räkna det.